Hjärtligt välkomna hörni till det här avsnittet och den här kanalen som i allra högsta grad har med kvalitativ dryckeskultur att göra. Allt ifrån vin till kaffe, men framförallt cocktails. Och någonting som jag tycker är extra läckert, det är när två eller flera av de här världarna kan mötas, och det lägger grunden för dagens avsnitt. För vi ska låta det här med kaffe och cocktails slå samman, och så ska jag visa en drink helt enkelt som visar upp det bästa av två världar. Och hela idén där kommer sig av att jag, när jag brukar åka hälsa på familjen då hemma i Värmland, för som ni hör på dialekten, jag kommer inte från Stockholm även om jag har bott här i 10 år. Hur som helst, jag brukar åka förbi då kafferosteriet Löbergs Lila i Karlstad, hälsa på min syster som jobbar som barista i deras café där. Och sist jag var där så såg jag att de inte bara serverar de här klassiska kaffedrinkarna, ni vet, kaffelatte och flat white och allt vad det brukar stå va, när du besöker ett café, utan de hade också tagit fram vad jag känner igen som cocktails. Så Cosmo Cold Brew var till exempel en av drinkarna de serverade, vilket var någon slags hybrid mellan ett cold brew kaffe och en Cosmopolitan. Och det är ju någonting som jag tycker är fantastiskt fint, va? När en kaffebar liksom faktiskt tar sig an cocktailkultur. Självklart ingen alkohol i, eftersom att de har inget alkoholtillstånd, vad jag vet i alla fall. Men det gör ju ingenting, för att en cocktail kan ju vara minst lika god utan och minst lika komplex, speciellt när man jobbar med just kaffe. Och med hela den upplevelsen som grund så ja, har jag mejslat ut då ett cocktailrecept här som bygger på det jag drack där då, va? Och för att lyckas med din Cosmo Cold Brew då, så behöver du tranbärsjuice, sockerlag, färsk lime, och så behöver du ett cold brew kaffe. Och det här kan du köpa, ett färdigt cold brew kaffe, om du vill göra det, men jag tänkte passa på att visa hur man gör sitt egna idag. Så det första du vill göra, det är att du vill kallbrygga kaffet, va? Du vill göra en egen cold brew, och det tar upp till 20 timmar beroende på hur du gör sådär. Så att gör det i god tid, om inte annat köp färdigt cold brew så att du kan kicka igång på en gång där, va. Men idag tänkte jag att jag ska visa hur man i alla fall gör sitt egna. Och det du behöver är en behållare som, ja, en vanlig glasbehållare egentligen. Det viktiga är att bönorna så att säga går ner i öppningen här. Och bönorna ska vi också mala alla minut, tänker jag. Och det tycker jag är någonting som man ska göra med allt kaffe. Man ska mala bönorna så nära in på kaffet som möjligt. Precis som man ska pressa citrusjuice så nära in på en cocktail som möjligt. Och jag tänker mig att vi ska använda 6 gram bönor per deciliter vatten. Precis som med allt annat kaffe. Vi förhåller oss till det och sen smakar vi av cold brew kaffet i kylen längst liksom dygnets gång någonstans. Och plockar det när vi är som allra nöjdast. Och vi kommer köra en medium roast här. Jag vill inte ha för mörkt kaffe, tror jag i alla fall. Jag tänker mig att du vill ha ett, inte så lätt som möjligt, men ett lättare kaffe så att inte det tar över smakerna i drinken här. Och det är ju verkligen inte så att du behöver ha en kaffekvarn för att mala bönorna. Det kan räcka med att du kör det med en bra stavmixer eller så. Du vill i alla fall mala bönorna grovt, nästan i storleksordningen av ett typ råsocker nästan. All right. Det viktiga här nu är att du jobbar med måtten. Precis som du jobbar med en jigger till exempel i drinkar, så brukar jag alltid använda en våg när jag jobbar med kaffe. Så att väg upp kaffet här. Nu har jag en inbyggd våg i kvarnen där, och har du det så är det här helt onödigt. Men du vill vara säker på att proportionerna blir rätt. Så tänk så här, 6 gram kaffe till 100 gram vatten. Så, där har vi ungefär 30 gram färskmalet kaffe. Och sen så ska vi hälla på då en halv liter kallt vatten här. Så det behöver inte vara liksom någonting annat än kallt vatten, för det här ska stå då som namnet antyder och kallbrygga i kylen sen. Och då kan man använda en sån här filterkanna som jag använder nu, så får du det renaste möjliga vattnet. Det är någonting, nu blir det lite mer, men det ska nog gå alldeles utmärkt i alla fall. Så, och så vill du vara säker på att det här rörs om då regelbundet. Jag kan tänka mig att det här säkert skiktar sig, och då får du väl vara på och röra om det lite till och från där. Men det viktiga är smaken i slutändan, så att när det smakar bra, då är det klart, va? Och då filtrerar du av det genom ett vanligt kaffefilter sen. Så har du ditt egengjorda färskbryggda cold brew kaffe. Så nu gör vi så här, nu ställer jag in det här i kylen, och eftersom att det här är förinspelat så har jag klart cold brew, såklart, så behöver vi inte vänta så länge. Då kickar vi igång själva drinken där. Och vi behöver en shaker. Den här drinken behöver du skaka. Har du inte en shaker, då kör du en syltburk eller något annat som passar. Vi kan börja med tranbärsjuicen i alla fall. Och då ska vi köra, ser jag för mig, 5 centiliter tranbärsjuice. Så ett stadigt mått där. Och sen så smaksätter vi med cold brew-kaffet.
tänker 2,5. Så ungefär hälften så mycket kaffe. Vi vill ha tydlig kaffekaraktär, men vi vill inte att kaffet går in och tar över, vilket det så lätt gör. Och nu ska vi liksom balansera lite smaker här, så att... Ja, 0,5 centiliter socker. I form av sockerlag, lika delar sockervatten som man löser upp på spisen under omrörning. Och lite färskpressad limejuice. Och det här behöver du inte ens mäta upp, utan här är det bara en liksom en knivsudd lime. Några droppar, det är inte mer än så. Du vill inte att det här ska bli en speciellt syrlig drink. Du vill bara balansera ut smakerna lite grann. Och eftersom vi har så lite som en barsked eller 0,5 centiliter sockerlagar, så behövs det bara liksom ett litet nyp på limefrukten, några droppar, för att balansen ska vara där. Och vi skakar med ett par rejäla isbitar. Tills vi känner att drinken är rejält kall. Där någonstans. Så, fryst glas direkt från frysen. Och så dubbelsilar vi upp den här drinken. Dubbelsilar nästan jämt, det finns ingen anledning liksom att inte göra det. Och kolla på skummet här nu som blir när man jobbar med kaffe. Det är liksom en härlig kemisk reaktion där som gör att det blir en så bra skumkrona. Det är inte superlångt ifrån hur det ser ut när man har äggvita i drinken. Så det är en bonus. Och försök att få med så mycket som möjligt så att man får till en riktigt härlig munkänsla och textur på drinken när man dricker den. Cosmo Cold Brew. Det är väl härligt att kunna dricka den här typen av drinkar på en kaffebar, är det inte det? Eller bara wow-faktorn är att bjuda på en sån här drink när du har gäster över som kanske kör bil eller inte dricker alkohol av andra anledningar. Lite mer eftertanke och så får man till så mycket bättre drinkar, och det är ju det allting handlar om. Om du tycker att det här har varit ett vettigt avsnitt, ge gärna en tumme upp, om inte annat kommentera här under. Och om du inte redan gör det, så tycker jag att du ska prenumerera, så att vi ses igen i nästa avsnitt.